I sommar skulle 42-åriga Patrik Simonny paddla längs med Bohuskusten tillsammans med sin 18-åriga dotter Amanda. Men i början av 2016 somnade dottern in på sjukhus efter ett återfall av cancer. Nu har pappa Patrik bestämt sig för att genomföra paddlingen själv. Dels för att Amanda kan fortsätta verka genom resan och dels för att samla in pengar till barncancerforskningen. Ett projekt som han har döpt till Amandas stjärna. Resan görs både på cykel och kajak utmed bohuskusten och efter vägen stannar Patrik till och säljer band med ordet modig. Resan började den 2 juli och håller på fram till den 20 juli då slutmålet är norska Halden. Pappa Patrik säger att om hans insamling kan bidra till att ett enda barn klarar sig från cancer så är det värt det.